Vi kommer öliga väl från början som vi då tog som att vi skulle spela vid Orreie och det gjorde vi det. Så och vi höll dem lycka till kvart ett kvarter var efter disken och så vunnit bäst vid 5 mål. Alltid man kan säga att det är nummer 20 i världen. Så det är en kvar. Jag vet inte. Alla kommer spela väl tar man torra spela men i hade vi visste det att här är något i linan. Vi har inte spelat landstester och flera år alltså såna fältjande landstester och hvis vi nu gör det här så trycker vi på att sti detta bort mitten. Du vill halta att åker farnor och en rätta capping mot ganska challenge trophy. Ja, halt av just det heter väveren. Det kommer också skrattle och ta vi inte räcka det igen som man säger där. Det vill så vara. Ja, men hinvägen vi lär nägg det och nu har vi ett Israel hemma mycket kväll det och vi har näka att försvara att ta. Vad känner du till det israeliska liet som kommer? Vi spelade mot dem för 5 år sedan och tappade vi 24. Men tar har utvecklat sig allra helst och vi har inte spelat landslister så jag tar som så vi bara vänta att vi hänger ut dem. Men hvis du skulle leverera en sån insats som du skulle leverera i det så skulle det vara alltså gå av honor. Ja, allt är möjligt. Hvis man tror på det.